Det är trevligt att träffa er så här på lördag morgon. Och vi ska prata om gårdsforskning, är det meningen? Jag har ju hållit på med det av och till ganska mycket. Och jag vill dela med mig lite av mina erfarenheter. Jag ska lägga upp ett bildprogram här och jag kör väl det programmet och sen får vi ta lite frågor efteråt. Jag ska se om jag kan lägga upp den här bilden här på mig själv här någonstans. Där kanske. Ja, vi kör utan den då. Okej. Där har vi. Det här med gårdsforskning då. Det är ju inte bara för släktforskare och hembygdsforskare. I dagens läge så kommer det ju mycket nya människor som köper fastigheter. Och det är ju högt tryck på bostadsmarknaden nu och ungdomar och familjer köper fastigheter. Och ute på landsbygden där jag bor utanför Ulricehamn i Västergötland, där är det väldigt hårt tryck på bostäder. Man köper allt som finns. Och då kommer ju folk till mig och vill veta lite om det här stället som de har köpt. Och ni som har släktforskat länge, ni har väl gått igenom både DNA och emigrantforskning och andra aspekter på släktforskningen. Så då kanske det är dags för gårdsforskningen nu då. Och ta reda på lite mer om de ställen där förfäderna har bott. Va? Ja. Där har du ett bildspel igång, Anna-Lena, eller? Ja, det har jag, ja. Du har det, men det syns inte. Hur får jag fram det då? Ja, du måste göra share. Ja, då tar vi ner det så. Och sen så, där är vi på den. Där är vi på den. Där ska vi se. Där. Nu tar vi den då. Ser ni någonting nu då? Ja. Bra. Men ni hörde vad jag sa förut? Ja. Ja. Allt har hört, så att det är ingen fara. Ja, då kör vi vidare. På många fastigheter så finns det ju någonting, någon sorts gårdsarkiv då. Det kan ju vara bara några papper som följer med fastigheten. Och det kan ju vara en stor kista med olika dokument som gäller den här fastigheten. Och ett sånt där gårdsarkiv, det ska ju egentligen då följa med fastigheten. Men det är ju inte många som har förstått detta, att man ska låta en del papper följa med till nästa ägare då. Den här kistan som syns här då, det är mitt gårdsarkiv från mitt föräldrahem som jag förvaltar den här kistan då. Och här finns ju allt möjligt och omöjligt i en sån här kista. Och finns det nu inte några sådana här bevarade dokument för den fastighet ni är intresserad av, så går det ju att återskapa det mesta. Det finns på arkiverna och det går att gräva fram. Det är ett ganska mödosamt arbete många gånger, men det ger väldigt mycket utdelning. Och det som kan finnas i ett sånt här gårdsarkiv då, är ju framförallt då det som handlar om gården självt eller huset eller fastigheten. Köpehandlingar, lagfartshandlingar, auktionsprotokoll och kartor och skifteshandlingar och sånt. De två första där, köpehandlingar och lagfartshandlingar, de kan man återskapa med hjälp av arkiven. Men sånt som auktionsprotokoll, det är ofta försvunnet och finns bara i ett exemplar hos ägaren.
Sen ska, kan det ju ligga mycket andra saker i den här gårdsarkivet som hör till släkten då. Och det behöver man ju inte låta gå vidare till nästa ägare, tycker jag inte. Det ska man ju behålla själv. När man ska forska bakåt på en fastighet då, så är det ju lagfarter som visar verkligheten då, ägarförhållandena. Kyrkböckerna säger, tycker en del då, ja men det räcker väl med kyrkböckerna. Där står det ju vem som bor och vem som äger. Men det är inte alls säkert att det stämmer. Det är ju ofta som att prästen som skriver kyrkböckerna har inte haft riktig kontroll på vem som äger den där fastigheten. Så det är lagfarter som gäller när man ska vara riktigt säker. Jag har tagit ett exempel och det har jag använt en gång förut när jag var i Skåne och pratade. Och jag tycker det duger ju idag också. Man får ju börja från början, man börjar där man står. Dels kan man ta, man kan ju jobba med sin egen fastighet eller det stället där man bor. Men man kanske hellre vill jobba med någonting där släkten har bott i många generationer kanske. Och det kan ju vara en helt annan plats ute i Sverige. Så att man får ju börja där den här fastigheten finns då. Och då tog jag en ställe nere i Nevishög i Skåne som jag inte har någon koppling till överhuvudtaget. Men jag har plockat fram uppgifter om den stället då. Jag brukar alltid börja med att gå på hitta.se på nätet. Och så skriver jag in namnet eller adressen där på den här fastigheten. Var den ligger någonstans eller namnet på den. Och får upp då en liten kartbild då, så, och en pil som visar ut var det ligger. Och gatuadressen idag. Och nästa steg så klickar man på den här ikonen på kartbilden som heter tomt, heter det väl, tomt. Och då får man upp en sån här bild där det pekar ut dagens fastighetsgräns för det här stället. Det är ganska kul att se det, hur det ser ut nu då. Och då får vi också reda på fastighetsbeteckningen, för den kommer vi ju behöva fram ett tag nu då. Fram om när vi stakar oss bakåt i tiden. Efter det så kan man ringa till Lantmäteriet. Det är det allra enklaste att göra. Man ringer det här numret på, till Lantmäteriet till växeln och begär att man ska få fastighetsinformation. Och så ber man då att uppger man då fastighetsbeteckningen och vilken kommun det gäller. Och så ber man då att få fullständiga fastighetsuppgifter. Det är ju inte så svårt att göra det där. Det värsta är ju att man kan hamna i kö och få sitta där och vänta. Men det är ju som det är i dagens samhälle. Ofta när man ringer till olika ställen. Den här Lantmäteriets kundtjänst som man kommer till då. Det är som fullständiga fastighetsuppgifter. Då får man de här uppgifterna som är listade här. Och det är ju adress och areal och läge. Koordinaterna får man. Man får nuvarande ägare och närmast föregående ägare. Och sen får man ju också inteckningar och avtalsrätt och servitut och taxeringsuppgifter och sådana saker. Ibland står det också byggår för den här fastigheten eller det här bostadshuset. Och marknadsvärde, och sen kan man ju få upp också tidigare fastighetsbeteckningar, och det är ju väldigt bra om det står någonting sånt. Så en sån där blad, det brukar ju vara flera sidor när man beställer ut en sån här fastighets
uppgifter då. Kostar ingenting och det är gratis. Det är väl jättebra. Då ska vi gå ett steg bakåt i tiden. Och då fanns ju fastighetsböckerna online förut. Fastighetsböckerna, de tar upp då ägare 1933 till 1980. Och de fanns ju förut att komma åt via Riksarkivets svar. Och det var ju så väldigt smidigt att man kunde gå in där och skriva in fastighetsbeteckning och man kunde få upp de här bladerna. Men sen kom ju då GDPR. Och då sa det på pang boom och sen så försvann de. De finns inte längre online. Men man kan gå in och beställa dem från Riksarkivet. Det finns ett formulär där på Riksarkivet och så beställer man då. Det heter nog inskrivningshandlingar, heter det. Tyvärr brukar det vara väldigt lång handläggningstid på det där och det förstår jag inte varför. För de är ju digitala redan så det vore väl väldigt lätt att plocka ut dem. Men ibland tar det upp till 10 veckor. Och det är, man är ju lite ivrig så man... Det blir ju lite lång väntan där. Den här fastighetsböckerna, de innehåller en massa uppgifter om det här stället. Och här fick vi ju veta att det där lilla stället som låg på Vinningavägen i Staffanstorp, det hette Augustenhem. Och det står ju inte på kartan och inte i Hitta heller. Och sen får vi då upp ägare här. 1922 är den första registrerade där i detta i de här fastighetsböckerna. Sen kommer det ett köp 1958, sen nästa köp 1969 och så vidare. Ända tills nästan fram till idag, 1980-talet går det då. Men det får man ju göra då. Man får beställa dem ifrån Härnösands landsarkiv, men han går ju in via Riksarkivet. För att gå vidare sen så behöver man ju veta vilket härad det här ligger i. Och det kan man ju hitta på Arkiv Digital och man kan hitta det på Riksarkivet. Och man kan hitta det på Wikipedia och lite varstans då. Bara man vet vilken församling det här stället ligger och hör till. Och jag brukar gå på Wikipedia för att jag ska få veta vilken domsaga det hör till. Om jag man går in och skriver häradets namn plus ordet härad så får man upp information om domsager och tingslag och tingsrätter och så vidare. Och det, då kan man se under vilka perioder det här det gäller då. För om vi ska gå vidare här med Staffanstorp där nere så heter det Torna och bara domsaga. Sen går vi vidare då. Då ska vi gå nästa steg. Ska vi gå till lagfartsböckerna. De ligger för det mesta på landsarkiven då. Och sen, men så Riksarkivet och svar, eller som det hette svar förut, och Arkiv Digital. De har börjat att lägga ut alla de här lagfartsböckerna. Så det här är Riksarkivets sida och här har vi lagfartsböcker 1875 till 1933. Så finns de inte hos Riksarkivet så kanske de finns hos Arkiv Digital. Så det är bara att gå in och söka på Arkiv Digital, söker man ju inskrivningsdomare. Och häradets namn då, eller domsagans namn skriver man in där. Och så får man ju upp då att, om vad som finns.
vilka lagfartsböcker som finns. Om det nu är så att det inte finns lagfartsböcker varken för hos AD eller hos Riksarkivet, så kan man ju mejla till dem och fråga om de kan digitalisera de här. Så något tillfälle så har jag bett Arkiv Digital att de skulle fotografera av lagfartsböckerna för ett visst härad då. Och det gjorde de då ganska snabbt. Men nu så kommer de ju nästan inte alls in på landsarkiven, så det är lite svårt. Man kan ju också ta med sig en kamera och så åker man till landsarkivet och så fotograferar man själv. Och då ser de ut så här, lagfartsböckerna. Och här kan man suga ut väldigt mycket om en fastighet. Och vi har ju fått reda på då att den här lilla stället som jag har som exempel, det heter Nevishög 15:76 som fastighetsbeteckning. Och då har jag tagit fram Nevishög nummer 15 och så letar man i den här listan och så hittar man det stället här. Och här är ju, ja, vi kan ta nästa bild förresten. Här har jag gjort en förstoring utav det hela. Här har vi det stället Augustenhem, Nevishög 1579. Och här då har vi en ägare. I rubriken står det fångesman. Det är alltså säljaren. Och sen nästa kolumn där bredvid, där är köparen. Och så beteckningen på fastigheten. Och sen de här rummen här, rum 252. Och då kommer den här fångesmannen, han har kommit i besittning utav fastigheten och då finns det på rum 234. Så då får man scrolla här och leta tills man hittar rum 234. Och då hittar man ju föregående ägare där. Så man kan staka sig bakåt i tiden, ägare för ägare och likaså framåt. Och så hakar detta ihop då med fastighetsboken som vi tittade på förut. Bakom varje sån här notering eller i lagfartsboken så finns ju ett originaldokument. En lagfart. Och här har jag tagit fram den för Nevishög nummer 15, det som heter Augustenhem. Och då får jag ju upp själva lagfartshandlingen här. Att Anders Strandberg, han har fått lagfart på den här fastigheten. Och här finns ju också bifogat en massa dokument, köpebrev och... I detta fallet så fanns det nog, var det nog en auktion också. Och de dokumenten kan man då beställa från landsarkivet och få ut. Och lägga i sitt gårdsarkiv som en bilaga. Så med hjälp av den där fastighetsboken nu då, så har jag ju då fått reda på vilka som har ägt det här lilla stället. Augustsson köpte 1922 av Anders Strandberg som i sin tur hade köpt det utav Nils Jönsson. Dessförinnan var det Hanna Strandberg, eller Sandberg och Karl Sandberg och hans hustru Karna, och Karl Sandberg hade då köpt den här fastigheten ifrån kronan. Hade det nu varit så att det här hade gått vidare längre bakåt i tiden som en skattehemman eller fastighet, så hade man ju fått gå vidare på ett sätt. Men nu var det kronan, och för att gå vidare med det så får man ju då ta fram skatteköpspapperna. Och de finns hos, nu ska vi se vad det heter för någonting, jag kommer till det så småningom. De finns i Arninge och ut i Stockholm, de skatteköpshandlingarna.
Och ja, då kommer jag inte ihåg vad arkivet heter, men man kan ju kontakta ordningen och beställa skatteköpshandlingar för en viss fastighet då, va? Men om det nu vill gå vidare då med ägandet, om vi bortser ifrån att det är detta stället jag hade som exempel, att det var Kronos ställe. Så om man nu vill gå vidare med något som har varit skatteställe, skatteköpt, eller man går på frälsegård eller skattegård, då kan man komma långt bakåt. Här, då ska man gå efter, leta efter lagfartshandlingarna i domböckerna. Och i domböckerna finns det ofta små protokoll. Och en del häraden kallar det för lagfartsprotokoll. Och då får man ju leta upp dem och det håller ju, man håller ju på att digitalisera de här domböckerna och lagfartsprotokollerna och småprotokollerna. Så titta hos Arkiv Digital så hittar ni de här. Och före 1875 så skulle det vara uppbud på varje köp av en gård. Och det uppbud det gjordes tre gånger. Man ropade alltså ut det här köpet vid häradsrätten. Tre gånger skulle det ropas ut. Och det var ju tre ting varje år, så det tog ju ett år innan det hade gått igenom den processen. Man ropade upp första gången och lämnade in sitt köpekontrakt. Och då brukar det vara inskrivet i domboken. Och sen ropades det ut andra gången och tredje gången. Och var det då ingen som protesterade mot det här köpet, så tog det ett år och så togs det upp hos häradsrätten igen och då fick de lagfart. Så två år tog det ju då ifrån att de lämnade in sina handlingar till att de kunde få lagfart. Och det här var något som pågick då ända från 1600-talet och fram till 1875. Och de kan man då hitta genom att man för det mesta hittade en tråd att dra i. Man hittar det här ett köp eller ett uppbud någonstans och så kan man gå vidare från det. Och sen var det då skatteköperna som inte är digitaliserade tyvärr, men vi hoppas det kommer snart. Jag beställde för en by här i trakten skatteköp och det blev en jättebibba jag fick med papper om det här skatteköpet. Som man då hade, bönderna hade då försökt i åratal att få köpa loss sin gård ifrån staten då. Sen fanns det någon som heter förpantningslägenheter som ni kanske ser till kyrkböckerna. Och de här förpantningslägenheterna, då ägde ju inte bonden själv utan det var ju en annan som ägde fastigheten. Men man hade köpt det på ett visst antal år. Det var vanligt att man köpte en förpantning på 99 år eller 49 år. Och sen kunde man då disponera det fritt och man skattade fritt. Och det var ett sätt för gårdsägare att komma över lite pengar, att de förpantade bort en del av sin gård. Och då blev det en så kallad förpantningslägenhet. Och så fanns det ju torp också. Och de finns ju inte med några lagfarter eller någonting, inte innan de friköps. Och det brukar ju vara in på 1900-talet. Så man friköpte torperna, då försvann torpsystemet. Och då kunde man friköpa sitt ställe. Och då kan man hitta det i lagfartsboken när de är friköpta. Och ifrån huvudgården så att säga. Men om man vill veta när ett torp har kommit till, så får man ju försöka följa dem i husförhörslängderna så långt tillbaka man kan.
Men annars kan man hitta, ibland kan man hitta i inteckningsprotokollen, så kan man hitta att någon har köpt en ställe i skogen för att ta upp ett nytt torp. Men det är ju mycket letande för att hitta det. Så här kan det ett uppbud se ut i domboken. Och då är detta då finns det ett sånt här dokument och man lämnar in den köpekontraktet, man kan lämna in en bouppteckning och man kan lämna in ett så kallat undantagskontrakt. Den som sålde stället kunde ta ett undantag att den skulle få bo kvar. Han skulle kunna få ha en stuga på gården eller ett rum i mangårdsbyggnaden till exempel. Och då så tog alltså ett undantag. Och en del passade ju på att ta väldigt stora undantag. De skulle ha både det ena och det andra. Det kan vara jätterolig läsning att läsa de där undantagskontrakterna. Och de ligger ju ofta med då i köpehandlingarna. Och det kunde ju vara att de skulle ha en ko och de skulle ha foder till den här kon. Och de skulle ha ved som skulle köras fram en gång från skogen en gång om året. Och de skulle ha skjuts till kyrkan och andra förmåner. Och det kunde ju bli väldigt betungande för en bonde. Och jag har jobbat med en gård nu och där var det två sådana undantag. Och på det ena undantaget så fick bonden bygga upp både hus och laggård till den här som hade tagit undantaget. Och ibland kunde ofta så kunde det ju vara att för det mesta var det så att undantaget skulle gälla i livstid för den som sålde då. Och det jag såg senast så var det att det skulle gälla i livstid för både säljaren och hans barn. Så jag kan inte förstå hur de kunde skriva på sådana kontrakt. Det kan ju gå som det var på ett ställe här i Brunnsoken där. Där var det en bonde som köpte ett hemman. Och änkan som sålde, hon skulle ha ett väldigt bra undantag där. Och hon levde i år efter år efter år. Och till slut så slog bonden ihjäl henne och grävde ner henne i potätelandet. Så det blev ju katastrof utav det hela, för han blev ju avslöjad. Om det nu gäller en gård som har delats någon gång i tiden. Eller om man lägger upp det så att man ska ta en hel by. Med många gårdar. Och här har jag ett sånt här projekt. Med många gårdsdelar. B och C och E. Och det finns ett sånt här papper till på A och D och F och så vidare. Och så ritar jag upp så här för att jag ska kunna försöka och se hur gårdarna har delats. Om vi säger den här delen då, den var på 25/164 dels mantal. Och då delades den mellan 1, 2, 3, 4 barn. Och då dyker de ju upp en del de här med egna lagfarter på sina delar. Sen nästa generation, nästa gång de här gårdarna säljs, så är det inte säkert att de säljer till sina syskon. Utan de kanske säljer till någon helt annan. Och då blir ju bitarna ännu mindre. Och så delas det på det här viset då. Så det här ser vi ju en gård som har, den gården där har det ju gått i flera generationer sedan då utan att delas. Men däremot andra av de här som har delats väldigt små bitar. Och sen köptes det ihop kanske så småningom. Så här nere ser vi att det är någon som heter Johanna som har köpt ihop en stor del av gården då. Så sådana här skisser får man nog göra om man ska
försöka reda ut en hel by då. Och det kanske är att ta vatten över huvudet. Sen kom katten in och la sig mitt på mitt papper, så då blev det en stor fläck där. Så jag får nog börja om från början. Ja, sen har vi ju då det här med kyrkböcker. Och jag, det står ju ofta i kanten här då, äger, står det. Här har vi nummer 15 här i Nevishög. Och äger, ägare av hus och jord. Där är den där Sandberg där. Men som jag sa, det är inte så säkra uppgifter i kyrkböckerna. För prästen hade inte fullständig kontroll över ägandet. Utan det var ju bara muntliga uppgifter då. Och så att det här är ju naturligtvis fantastiskt om man ska ha reda på vilka som bor där. Men inte vilka som äger, det är inte så alldeles säkert alla gånger. Sen har vi då bouppteckningarna. Som det är ju däremot väldigt viktiga när det gäller ägandet utav fastigheter. För i bouppteckningarna skulle det ju då tas upp vilka fastigheter som ägdes. Och här i det här fallet då, det är ju bouppteckning efter Carl Sandberg där, som vi har tittat på förut. Och Nevishög är det. Och den fastigheten är upptagen i hans bouppteckning till 1200 kronor. Och detta var 1901, tycker jag det ser ut som. Och ibland så står det också var de har fått när fastigheten är köpt och så vidare. Och det är ju säkra uppgifter i bouppteckningen. Alltså att de verkligen äger det här stället då. Sen har vi mantalslängder som kan vara bra att komplettera med. Det visar inte ägandet, det visar vem som brukar jorden eller fastigheten. Det kan ju vara små ställen också, det behöver ju inte vara stora jordbruk, utan det kan ju vara små ställen också. Och då finns de i mantalslängderna från 1600-talet och framåt. Och de är ju digitaliserade till 1820 då. Och här får man reda på hur stora mantalen är då. För varje brukare. Varje åbo kallas de ju då också. Det där mantalet, det är många som frågar hur stort är ett mantal. Och det är ju skattekraften, det är inte ytan på marken, det är inte arealen som avses, utan det är skattekraften. Och ett mantal var från början en familj i stort sett då. Långt, långt tillbaka. Så här kan nu då en mantalslängd se ut. Och vilka som brukar jorden här, och det brukar ju vara väldigt fattiga uppgifter. Det är ju bara mannen i familjen eller huvudmannen i familjen. Det kan vara en kvinna också, men en änka till exempel. Men för det mesta så uppger man bara namnet på brukaren. Inte familjemedlemmar. Men det brukar ju stå här då hur många som betalar skatt i varje hushåll. Och hur många som är skattebefriade. Och har man tur så står det mycket information ute i kanten. Det är olika fögderier och som har mycket noteringar i kanten. Och man blir alltid glad när man hittar noteringar i kanten. För har man kommit så långt tillbaka så att man inte har några kyrkböcker längre, så är det ju jättebra om det står att mannen är gift i år med den och den. Men det är ju mera undantag än regel att det står sådana uppgifter. Och de här mantalslängderna, de går ju fram långt fram i tiden. De är visserligen inte digitaliserade fram efter 1820.
Men förr kom man åt dem på mikrofilm på länsbiblioteken. Och de kanske har kvar filmerna, jag vet inte. Annars finns de ju på landsarkiven. Och sen har jag ju Arkiv Digital lagt ut 1942 då. Men när vi höll på med och jobbade med namn åt de döda så var jag i Vadstena och läste mycket mantalslängder på de där åren som fattades på 50-talet. Sen finns det någonting som heter Hushållningssällskapets lokalundersökning som kan vara spännande för att fylla på lite kött på benen på de här, det här lilla stället man, eller stora stället kanske man jobbar med. Hushållningssällskapets lokalundersökning, det finns på Riksarkivet. Digitala forskarsalen kan man hitta. Och där hittar man ju då Nils Hansson i Nevishög nummer 15. Han har två kor, ett gödsvin, han har en gris och 20 höns. Och sex bisamhällen hade han, jajamän. Också roligt att fylla på liksom. Inte bara födda, vigda, döda bakåt, utan man får lite historia med. Och det, då är det ju ett sätt att plocka bitar både här och där. Så här finns också uppgifter på vad de odlade. Men det är ju bara ett specifikt år. Det var 1916. Och sen så hos Arkiv Digital finns jordbruksräkning från 1944. Och där får man ju veta arealen på stället då. Och lite andra uppgifter. Man får veta om de har vattenledning 1944, om de har dragit in el, elektricitet i hus och laggård. Om de har någon motor som driver något redskap och så vidare. Också en bit i det hela. Och sen har vi ju kartorna och lantmäteriet. Men det är ju en hel historia för sig då. Det är ju en hel vetenskap och det kan ju ta hur mycket tid som helst att plocka fram alla kartor som finns hos lantmäteriet. Och det finns ju mycket dokument till varje karta också. Så jag ska inte stanna vid detta så länge. Och här har vi det här lilla stället och det markerna då hette Kungsbetet i Nevishög. Det var ju då kronan som ägde det här. Jag ska ha en bild till där. Så där ser det ut på mitt föräldrahem, lagarskiften 1912. Så jag är född på den här gården, ja, där tror jag det var. Och då såg ju markerna ut på det här viset. De var ju uppsplittrade, något alldeles otroligt. Tre gårdar som hade sina ägor på det här viset i små remsor. Så man kan ju förstå att det genomfördes lagarskifte för att samla alla ägorna under en viss, till en viss gård. Då. Så två utav gårdarna fick ligga kvar. Det tredje flyttades ut här borta någonstans. Eller där. Och så fick de sina skiften här, ni ser bokstäverna på dem. Arkiv Digital lägger ut flygbilder. Det har ni säkert sett. Och jag tror att detta var den här Nevishög 15:76 Augustenhem. Och det, man får tyvärr leta väldigt mycket för att hitta de här, vilket ställe som är rätt ställe. Och jag hoppas att vi så småningom, vi som känner till trakten, ska kunna gå ut och sätta en etikett på de här fotografierna så att, och tala om vilka ställen det är för de som är långt ifrån. Och sen går man till Google Maps
Och så hittar man ju hur det ser ut idag. Aj, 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 det ser inte så bra ut för augusten hem här. Och man kan ju då vrida och vända på det här och gå, följa vägen och titta mera. Vi har svenska gods och gårdar och Sveriges bebyggelse. Ofta så står det ju där när gården, husen är byggda. Men man får ju ta det med en liten nypa salt. Det är inte alltid det stämmer. Men här finns ju mycket uppgifter. Och Arkiv Digital har börjat att lägga ut svenska gods och gårdar. Annars kan man köpa dem här på CD. Sen finns det ju mycket annat. Det finns ju fotografier. Man ska ju inte förakta och fråga tidiga ägare om de har fotografier. Ni har väl sett det här tv-programmet, det sitter i väggarna. Och där letar de ju upp tidigare ägare som har gamla fotografier. Och det här stora fastigheten här, det var ju inte vårt lilla augustenhem precis. Men det var en bild som jag slängde in där. Och sen kan man gå ut på bygdeband. Det kanske heter hembygd.se numera. Det är Hembygdsförbundet som har sockenvisa samlingar. Hembygdsföreningarna har naturligtvis egna samlingar. Och det är väl värt att kontakta dem. Porträttfrynd på rötter. Så det gäller att snoka i alla källor man kan tänka sig. Sen finns det ju litteratur, hembygdsböcker, torpinventeringar och så vidare. Sen finns det tidningar som jag älskar att leta i. Kungliga biblioteket bland annat lägger ut tidningar. Och här hittade vi uppgifter om en auktion i Nevishög. Och sen så har vi ju kyrkogårdarna med gravstenar och så vidare. Gravstensinventeringen på rötter till exempel. Och det här med tidningar. Det finns något som heter svensk-amerikanska tidningar som ligger hos Minnesota Historical Society. På den här adressen. Det är gratis. Man kan gå in och titta på det. Och det, man kan ju tro att det är bara amerikanska förhållanden eller uppgifter och information i de där tidningarna. Men jag vill säga att det är mer information om vad som hände i Sverige än vad som hände i Svenska Amerika. Så vill man då leta, jag gick ut och letade på Nevishög. Och hittade jag någonting om som var skrivet i tidningen Västkusten bort i San Francisco 1951. Och de berättar om en lantbrukare som hade gett ut en släktbok. Spännande. På tidningen Västkusten 1938 berättas om en tjänsteflicka som hade blivit vådaskjuten. Och såna här notiser och om giftermål och dödsfall och runor, dödsrunor och sånt kan man hitta i det här. Ja, nu har jag gått igenom det här, mina tre kvart har gått. Och om ni vill nog ha kontakt med mig så finns jag på den här adressen. Jag har en sån här lathund eller vad man ska kalla det, ett dokument med alla mina tips. Alla mina länkar som jag har nämnt här och hur man kommer in på de olika sidorna. Och jag vet inte om DIS har lagt ut det här på DIS forum, men annars så mejlar ni till mig så skickar jag det på e-post till er. Ett dokument som heter Gårds- och bygdeforskning. Några tips? Nej, det dokumentet är ännu inte utlagt men kommer att komma ut i veckan på DIS forum. Det låter bra, ja. Vi får tacka Anna-Lena.
för det här föredraget. Tackar.